Det här är Mi Smartlet Bulb Essential, en mångsidig lampa som sätter färg på ditt hem. Hallå allihopa, Rickard här från mistore.se. Och idag ska vi som sagt ta en titt på Mi Smartlet Bulb Essential. Det är en LED-lampa med hela 16 miljoner färger. Den är dessutom justerbar i styrkan och i färgtemperaturen. Den är på upp till 950 lumen eller 9 watt, vilket motsvarar 69 watt i en vanlig traditionell glödlampa. Den har en batteritid på hela 25 000 timmar, vilket motsvarar 11,5 år om den används i snitt 6 timmar om dagen, vilket är helt galet. Den är förprogrammerad med massvis av förinställningar som du lätt kommer åt i vår Mi Home app. Till exempel så finns det något som heter Flow Mode och det gör att lampan kontinuerligt skiftar färg. Men du kan även skapa dina egna förinställningar så att du får de rätta färgerna, det rätta ljuset eller bara den rätta känslan i ditt hem. Mi Smartlet Bulb Essential är även utrustad med Google Assistant så att den blir röststyrd. Du kan alltså slå på eller av lysen, du kan ändra ljusstyrkan eller du kan ändra färgtemperaturen med endast din röst. Vill du veta någonting mer om vår Mi Smartlet Bulb Essential eller någon annan produkt så besök mistore.se.